Hej, det är jag, Jocke, och då är det fransk potatissallad som görs. Då har jag potatis, vi har svartpeppar, vi har dijonsenap, lite socker, lite vatten, lite sån här rapsolja och lite vinäger och dill. Ska vara lite persilja också och lite sån här kapris i. Och vi har löken i charlotten. Lök, tre stycken i och massa där. Och det har jag blandat ihop till det här. Så nu har det. Jag är lite snabb för det är första gången jag gör. Så att det har jag alltså blandat ihop. Och ska vi se. Ur den här franska potatissallad. Och det ska vi ha till lite grilled chicken. Nu kommer först att... Yeah. Here it comes. Här börjar jag testa. Tror att den här kommer bli ganska bra till grill chicken eller korv eller något. Fransk. Då kör vi till. Så ser det ut. Delicious. Och klickar man någonting till. Och när man, då tar jag en Jack Daniels och Dr. Pepper. Exemplarisk drink när man lagar mat. Tjena!